Välkommen till Snabb Gaming. Varför sitter vi i den här bilen, kanske du undrar? Jo, för idag mina vänner ska vi vara gränsvakt i Contraband Border Patrol. Du kan vara lugn kompis. Jag ska göra mitt yttersta för att hålla våra gränser säkra. Ooh, det verkar som att vi är framme. Ja, absolut, jag ska tänka på det. Vad du nu än sa. Tack för skjutsen. Då ska vi se vad den här dagen har att bjuda på. Så det här är lägret alltså. Du, en fråga bara. Va? Jag har en fråga, sa jag. Hej, hörru. Men lyssna nu. Hörru. Jag har en fråga till dig. Skärp dig nu. Okej, du vinner den här gången. Kör iväg nu istället. Jag har ett jobb att sköta. All right. Dags att skydda gränsen. Välkommen fram. Vi ska göra en liten kontroll här bara. Inget där, inget där, så och så. Okej, då har vi luftat ur din bil tillräckligt. Ge mig passet så kikar vi. Okej, spelet går ut på följande. Man skickar fram en bil, man undersöker passet. Stämmer namnet, stämmer ID:t, stämmer datumet. Om allt verkar stämma så kan man acceptera eller neka inträde. Allt ser ut att stämma så du kan åka iväg. Vi ses aldrig mer. Ni fattar va? Underbart. Nästa bil. Tyvärr min vän, det verkar som att ditt ID inte riktigt stämde. Du får vända. Men innan du åker måste jag bara fråga dig om din frisör. Nej men sluta nu, jag vill bara veta vem som klipper dig. Berätta nu, varför undviker du mig för? Okej, du får åka hem då. Nästa bil. Tjenare mannen. Så du är väl över gränsen förstår jag. Självklart ska du det. Ska bara hoppa på här i farten här. Nej, vänta. Släpp mig. Jaha, då var vi tillbaka här igen då. Nästa bil. Tyvärr min vän, dina drömmar som bagare får vänta. Åk hem med dig. Ja, du kan sätta dig nu. Undrar om jag bara kan sitta här bak och åka med honom. Såklart, hur kunde jag tro något annat? Vi ska bygga ett nytt liv du och jag. Ja. Dags att sova lite för en ny dag. Kolla vad jag fått nu. Verktyg. Det här kommer vara helt perfekt. Hallå där. Passkontroll. Får jag se dina dokument? Tack så mycket. Du kan vara lugn. Jag skulle bara kolla så att spegeln satt fast ordentligt. Jaha Karim min vän. Ditt pass har ju gått ut här. Då blir det en snabb inspektion av framrutan. Ja, som jag trodde. Glas. Du förstår väl själv att det här inte ser bra ut va? Hör du vad jag säger? Hoppsa. Ny dag. Nya möjligheter. Ja du, vad säger man? Passkontroll. Motorn verkar vara någon sorts metall. Hoppsan, den satt lite lös sen innan. Det kanske du visste om. Men du kan åka i alla fall. Men innan du åker vill jag bara... Nej, vänta. Jag undrar en sak. Kan man skada sina kollegor? Ja, svaret är ja. All right, nu ska vi tydligen transportera en av fångarna till fängelset. Ska vi inte vara några problem? Eller hur fången? Rutan är lite smutsig. Sådär ja. Ur vägen. Var det hit jag skulle? Tror inte det. Kan jag sno en annans bil kanske? Ursäkta mig, men kan jag bara sno din bil lite snabbt? Sådär, lite snabbt bara. Låt mig hjälpa dig med dörren. Hörru, jag vill bara ha din bil. Sluta göra motstånd. Nej. Okej, jag vet inte riktigt vad som har hänt nu. Jag försökte bara köra lite lastbil. Ja du min vän, du får nog ringa jobbet och säga att du har kört fast. Bokstavligt talat. Och den här killen, han har tappat det fullständigt. Nåväl, inte mina bekymmer. Jag har en fånge att transportera. Då är vi nog framme. Hallå min vän, jag har en fånge till dig. Varsågod. Är det här för ställe egentligen? Vad gör de? Hugger sten. På en torsdag? Jaja, måste ju gå och hoppa in här på något sätt. Kom igen. Man kanske kan hoppa från den här stenen. Och hopp! Yes! Amen. Vänta lite. Säg inte att man bara kan öppna dörren här. Ingen kommentar. Hallå där. Jag är här för att rädda dig. Stå still bara så kan jag få loss kedjorna. Oj. Kolla vad jag hittade. En affär. Buongiorno. Kan jag köpa något roligt av dig kanske? Åh, en pistol. Kolla hörni, min nya pistol. Ja, jag ber om ursäkt förstås. Man ska ju inte skjuta bland folk så där. Vidare! Nu är vi vid någon sorts polisstation. Ur vägen! Jag ska bara upp här lite snabbt. Tjena, jag har lite grejer och du har lite pengar. Nu byter vi. Inga sura miner. Jag har en granat och jag vet kanske hur man använder den. Tack så mycket. Vad är det här då? En gasoltub. Oh,
Dålig idé. Ingen reaktion. Det finns ju en hel del här också. Vi testar igen. Nej, det går inte riktigt som jag vill här. Det dåliga är att spelet låter mig inte plocka upp dem på något sätt heller. Men jag kanske kan... Aha! Kom min vän, vi har en sak att testa. Sådär ja. Tänt var det här. Och så var det game over förstås. Vi kanske ska fortsätta genomsöka lite bilar istället. Det är ju faktiskt det vi ska göra. Passkontroll. Oj jäklar, jag tror jag träffar något där bak. En ko. Aj, aj, aj då. Ja, den försvann visst också. Vilken tur. Jag är ändå laktosintolerant. Du förlåter mig säkert. All right, sista bilen för idag då. Hallå där min vän. Skulle du bara kunna vänta här ett ögonblick? Jag har en sak jag skulle vilja testa med dig. Ja, jag har lite dåliga nyheter. Du klarade inte passkontrollen. Vet ni vad jag har märkt förresten? Om jag skjuter en kollega så här, då blir det game over. Om jag skadar dem genom att skjuta dem i fötterna först, så attackerar de mig och dödar mig. Jag borde kunna skjuta dem i fötterna och hinna döda dem först innan de hinner döda mig. Då testar vi. Fötter, huvud, nästa. Sådär, och sista killen. Kom igen. Yes! Ja, men då så. Då är vi fria att göra som vi vill. Jag hoppas att ni har haft roligt i alla fall. Vi ses i nästa video.